God morgon internet! En sak idag ska handla om Gogan, Om inte konstnären utan eh, det generativa adversarial networket som Nvidia har utnyttjat här nu för att, att skapa en... Ja men vi börjar så här. Ehm, plocka fram din telefon eller en iPad eller för den delen ett webbläsarfönster under en pratande. pratar nu. Och så går du till autodraw.com AUTO DRAW.com Auto -draw Och kommer du till en blank sida. Och sen när du kommer dit så ritar du en enkel streckgubbefisk. Ungefär så som jag har gjort här. Eh, ni vet hur man ritar en streckgubbefisk. Och sen så får du lite förslag i ovankanten på jättesnygga fiskar. Jag bara klickar på en av dem så ser min fisk ut så. Eller så säger jag nej, det var en sån här fisk jag ville ha. Det här är en, en Google AI som jobbar med att känna igen doodles, alltså hur folk, eh, hur folk försöker rita en fisk när de vill rita en fisk, eller hur de försöker rita en sko, eller en buss eller ett parasoll. Eh, utifrån dina, dina ruffa, din ruffa teckning så bygger den då en, en riktigt snygg fisk, eller sko, eller buss, eller parasoll. Eh, det, det här är baserat på en annan Google-pryl som heter Quick Draw. Och det är alltså en liten tävling där, det är sjukt stressande, den säger “Dra a cycle, draw a bicycle. Och så, och så försöker du rita den och så under tiden du ritar så gissar den vad du försöker rita. Och så säger den “Dra en kaffekopp” och så försöker du rita den och så gissar den och, och, och stressar dig som fan. Men det är skitroligt att se hur det här växer fram. Men det här är alltså ett litet spel, quick draw, ett litet spel där man tar reda på hur folk försöker rita en, en parasol. Eh, eller en buss. Och eh, Utifrån det sen så kan man ju då vända på det här och bygga autodraw. Eh, det vi gör här, vi människor, när vi sitter och försöker rita den där bussen, det kan man då låta ett generativt nätverk göra istället. Eh, och det är det man det är det man gör här då i Gauguin. Och häng med här nu, för vad du gör är att precis som jag försöker rita en, en, ett landskap här till exempel. Så istället för att det bara blir ett nytt streckbildslandskap så blir det ett komplett landskap med en vacker sjö här framme och en bergskedja i bakgrunden. Och Fortfarande utifrån min sträckteckning alltså så genererar den en nästan fotorealistisk bild. Eh, och, och När jag tittar på den bilden sen och jag tycker att nej, men jag vill ju inte ha en sjö här utan jag vill ha en, en snöäng istället. Liksom. Så då klickar jag bara på den snöängen och så istället för en, en vacker sjö så är det ett snöbetäckt fält. Och då inser den också att men vänta här nu, nu är det ju vinter så då måste vi förändra den här himmelen också så att den blir lite vintrigare och så. Jag tror ni fattar, det här är alltså utifrån dina, dina ruffa teckningar, alltså tänk dig värsta du kunde åstadkomma i MacPaint, så lyckas ändå vända på det här och skapa en, en, det är klart att det inte är fotorealistiskt, tittar du noga på det så ser du att det är skapat men det är ju, det, det är ju den versionen vi har just nu. Och Det här har man då alltså i grunden så har man så genererat startläget här genom att skicka det här, eh, den här algoritmen på en miljon Flickr-bilder, framförallt då landskapsbilder, som man hittade på Flickr som var licensierade med Creative Commons-licens. och Här ser vi ändå värdet av att bjuda på grejer. Om du lägger ut dina landskapsbilder med, med Creative Commons-licens på Flickr så kommer någon att kunna använda dem till någonting nyttigt. I alla fall. Det var grunden och sen utifrån det så skapar man då det här garnet och, och låter det eh, arbeta fram de här bilderna. Och Ni måste nästan se det för att förstå det. Nu finns det ingen, ingen demo som vi kan köra än utan man får bara titta på filmerna men den här demon den är på gång. Och det som gör mig så otroligt fascinerad och förälskad i den här tekniken med generative adversarial networks, det är att den kan skapa sådana mängder av iterationer um men vi kan ju backa tillbaka till det här nyttoexemplet vi hade tidigare, där du ska försöka träna upp en AI att detektera hjärntumörer. Men du har inte tillräckligt med riktiga bilder på hjärntumörer. Då kör du ett GAN som får generera hjärnscans, alltså generera bilder på hjärnor och sen så tränar du ditt AI på de här genererade bilderna. och Det här är så häftigt och det här som Nvidia har gjort här nu som de förhoppningsvis snart kommer att släppa loss i sin, i sin AI Playground som de kallar det. Det är ett exempel på var vi är på väg med den här fantastiska tekniken. Den är verkligen... Eh... Men vill du testa det lite grann redan idag så tycker jag att du kan, du kan testa Autodraw för att den gör lite grann samma sak. Det var där jag tänkte den kopplingen fanns. I alla fall, eh, det här var En sak idag med mig Joakim Jardenberg. Och det här är lite speciellt för att det här är också ett av de här goa tipsen. Jag fick det här från Lennart Gullbrandsson i gruppen En sak idag. Eh, och när jag ser hur folk i gruppen responderar på någonting så blir det ju alldeles uppenbart för mig att det är inte bara Lennart och jag som tycker att det här är en bra och intressant sak att prata om. Och då blir det också lättare att lyfta in det ut här i kanalen till alla er tusentals faktiskt. Och på det temat så måste jag också nämna, eh, en sak idag, sidan på Facebook har alltså gått ifrån 1300 till 2500 på ungefär 10 dagar. Och det är, det är tack vare er. Så fortsätt att bjuda in kompisar och vänner till den sidan och så hjälps vi åt att sprida det goda ordet om hur vi ska använda tekniken på smarta sätt, hur vi ska sätta, sätta den här utvecklingen i lite, i lite nya perspektiv och hur vi ska sätta fokus på möjligheterna. Eller hur?